Där tävlar Rätt Traculum, 2 Orali, 3 Nothing But Class, 4 Morapid, 5 Alfa Stavinci, 6 Mayashi, 7 Classic Grand Cru, 8 Springer Om, 9 Novel Pelle, 10 Perfect Toll och 11 Secret Lives. De har cirka 100 meter kvar till start. De är iväg invändigt ett Trackland, 3 Nothing But Class på utsidan. Det går undan värre här i inledningen mellan dessa båda. Dock är det så att nummer 1 Trackland utan större problem försvarar sitt innerspår. Även om det är högt tempo och vi har på utsidan 3 Nothing But Class. Kommer här ur den första svängen i rygg på ledaren nummer 4 Amour Rapid. Vändigt som tredje nummer 9 Novel Pelle, men det är nummer 1 Traculent som har tagit hand om taktpinnen i loppet för Johnny Takter och passerar 500 meter på 1.12. Den några snabba 100-talet meter i inledningen så har tempot bedarrat. Det är nummer 1 Traculent som leder. 3 Nothing But Glass finns på utsidan. I rygg på denne finns i andra spår nummer 2 Orali. I rygg på ledaren nummer 4 Amour Rapid. 3 invändigt där är nummer 9 Novel Pelle. På gång då i tredje spår nummer 5 Alfa Stavinci. Utsöker sig då även i tredje spår längre fram nummer 2 Orali. Här när knappa varvet är avverkat och vi har mot 1000 meter ett Traculent i täten. Varvet noteras på måttliga 1.15,8. Nu har vi 2 Orali på utsidan här inför slutrundan av Hästägarföreningens jubileumspokal 2015. Ett Traculent sida vid sida med 2 Orali. Följda är de i andra spår utav 3 Nothing But Class. 4 Amour Rapid finns i rygg på ledaren. Där bakom sitter nummer 9 Novel Pelle. Längre ner finns 8 Springer Om. Fram invändigt nummer 6 Say My Ashes. Längre ner 5 Alfa Stavinci. Diskvalificerad nummer 11 Springer Quick Life. André Eklund. 10 Perfect 12-7 Classic Grand Cru. Men där framme så är det stenhård kamp mellan ett Traculent och 2 Orali. De kämpar här sida vid sida när de går in i slutsvängen. Ett Traculent på utsidan, 2 Orali. Med bakom 2 Amour Rapid och kommer i tredje spår nummer 9 Novel Pelle. Med i släptåg finns även nummer 5 Alfa Stavinci. Vi har ett oerhört spännande upplopp att vänta. Det är Traculent som är hårt ansatt i täten när 9 Novel Pelle, 12 år gammal, kommer och kopplar greppet för Flemming Jensen. Fram som andra nummer 5 Alfa Stavinci. Men i överlägsen stil närmast här sista biten har vi en som visar att gammal är äldst, nummer 9 Novel Pelle. Hästägarföreningens jubileumspokal 2015. Flemming Jensen står i vinnarcirkeln. Grattis! Ja, tack. Han är härlig den här. 12-årig Novel Pelle. Ja, han vet liksom inte om. Han är 12 år och har startat över 150 gånger. Han är en fantastisk härlig häst. Mm. Och det här loppet som blev ikväll, det passade riktigt bra? Ja. Eller? Ja, jag vill säga att loppet... Ja, det gick ju fort lige fra bøjen, men så blev det jo taget op, og det blev ikke kørt nogen ting. Jeg satte jo fast i inderbanen, så det er sundt at få bra ud med et varvekor, men så blev det lidt mere tempo på loppet, og det redder os, kan man sige, og det gik jo rigtig fort til slut. Mm, sista 400-500 meter, når du sendte iväg honom, såg jo rigtig fint ud. Ja, det tjenes rigtig bra, da jeg styrer på med i sidste kurve her. Forstår det. Vem av dina två dagens dubbelhästar, Lady Monte Cristo og Joe Go Johnny Go Go Go, har bäst chans, tror du? Ja, det er vel svårt at sige. Det er Lady står med et fint spor og kan få det lup, som hun behøver. Og Johnny står lidt langt på vingen, men holder fin form. Så ja, de har chance, men det er klart, kan sende ikke nogen stor vinderchance, men chance at få penge med ham i hvert fald. Grattis til det her, då. Ja, tak. Novel Pelle, Flemming Jensen, vinder Hästägarföreningens jubileumspokal.